lite grann om din julskiva. Min julskiva är en skiva som kanske skiljer sig lite från en vanlig julskiva, så att vidare. Det är inte så mycket klassiker på plattan, utan det är en mest nya och nyskrivna låtar skulle jag säga. Det är väl det som är mest speciellt med det. Den heter Årets julklapp. Har du någon favoritlåt på den bilden? Om jag måste välja en favoritlåt så väljer jag Julkort från New York, tror jag. Och med tanke på att den heter Årets julklapp, vad önskar du dig själv i julklapp? Jag önskar mig en osthyvel, för jag har två stycken som suger hårt.